Klappiga patrola, vi vinner alltid varje fight. Ja, vi är Wings Club, vi har styrka och våran vänskap är så tight. Wings Club, vi kan förhäxa allting som kommer i vår väg. I vår egen magi och en stor fantasi. En ung och energi ser fri när vi står samman. Wings Club, vi kan förvandla, vi kan besegra. Madeline, en pianist från en rik familj i London, har försvunnit. För att undersöka detta låtsas Wings vara hundpassare som tar hand om Madelines familjs hundar. Drottningen av drömmarnas värld är rasande för att talangerna slipper undan. Men hon har en plan att göra sig av med de sex fena en gång för alla. Farliga farvatten. Välkomna till Wow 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 Wow! Den unika talangshowen som tar med er direkt till stranden! Jag skulle såklart aldrig lämna publiken! Jag är i Santa Monica! Wow! Ja! Och du, Lorelai, är du i Kalifornien för att bli solbränd eller för att hitta talangen? Hej Ace! Hej fans! Jag är er sprudlande vän, Lorelai! Och jag är här med mina assistenter, Wingsflickorna! Hej, assistenter! Vi är på spåret av en helt speciell talang! Vi kanske borde berätta för den att Dreamix inte har visat oss någon talang än. Det var Lorelais idé att resa hit. Låt henne ha lite kul. För er, och bara för er, den största byggmästaren i historien! Av vadå? Skyskrapor? Lutande torn? Av sandskulpturer! Men det är ju ett berömt konstverk! Jag har svårt att tro att du har hittat konstnären som skapade det. Men det har jag, Ace. Jag hittade honom faktiskt bakom den här! Ja! Ja! Vem anställde den inkompetenta dåren? Det gjorde du, chefen. Det var faktiskt du. Jag är säker på att våra talangscouter kommer att fortsätta förvåna oss. Men först blir det klart. Så det var jag som anställde den där korkade tjejen, va? Du är sparkad! Försvinn härifrån! Ut, ut, ut! Ut! Jag vill ha en annan assistent! Här är jag, herr Ace. Vad vill du ha? Ha? En oväntad vändning. Publiken vill ha spänning! Du ska få det som du vill, herr Ace. Hejsan, kan ni höra mig? Det är reklampaus, Lorelai. Åh, oh, den är inte så bra för mig.
Ace håller på att tappa greppet. Jag borde ha varit programledare. Jag skojar. Det är mycket roligare att resa jorden runt med mina favoritassistenter. Kom igen! Seriöst tjejer, vad är det för fel på oss? Vi är i Kalifornien. Och vi har inte de där irriterande drönarna för oss längre. Vad mer kan man begära? Jag tror jag vet svaret, Stella. Bloom. Om hon var här så skulle allt vara mycket bättre, eller hur? Livet är en fest. Om du ska mina vänner var glada. Så häng med en härlig sommardag. Så häng med så kul ni ska ha. Sol och strand och hav. Jag har inga dumma krav. Vilken härlig dag. Häng med en härlig sommardag. Så häng med så kul ni ska ha. Sol och strand och hav. Jag har inga dumma krav. Vilken härlig dag. Arthur har hittat dem. Jag kan se dem genom hans ögon. Evans och Gomez är på väg till flygplatsen. De har klockan. Vi måste hinna ifatt dem innan de når fram. Arthur visar vägen. Res dig. Chefskrabban här. Fisken har gått i nätet. Wow, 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 wow! Välkomna till Wow, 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 Wow! Programmet ingen har råd att missa! Här är vi, Ace. Vi har väntat på dig. Jag har hittat en ny talang! Tack, Lorelai! Men vi bryr oss inte om din talang. Jag vill testa något nytt. Våra Wings ska få visa deras talanger genom att genomföra ett extremt prov. Jag vet inte varför, men något säger mig att det här inte är bra. Kom igen! Vi bara hade vingar. De skulle känna igen oss. Glöm inte att vi är inkognito. Vad tog de vägen? De står vid rött ljus, 2 kvarter fram. Teknikerna har aldrig sett något liknande. Jag hoppas att den schweiziska experten kan berätta något för oss. Bra, bra. Jag kan verkligen se framför mig vilken härlig skidresa vi kan åka på.
Tillsammans. Lägg av, Gomez. Den där klockan är det enda spåret vi har när det gäller Annabels försvinnande. Ge mig den! Släpp den inte! Den här gången får han inte komma undan. Det är mitt. Provet går ut på att ni ska ta er till ön Meiko, 10 kilometer härifrån. Är det allt? Nej, självklart inte, kära Stella. Ni måste nämligen besegra hajarna! Så det är en tävling där det gäller att komma fram först. Och jag är redo. Det gillar jag. Typiskt för en tjej som är förberedd, dynamisk och... Vad tycker du, Margot? Att hitta en talang är inte samma sak som att själv ha en talang. Vi får Klara, se. Färdiga, gå! Försprång. Au revoir! Och ni kallar er för hajar. Jag tycker ni liknar mer tonfisk. Det är farligt att surfa så tätt. Linorna kan trassla ihop sig. Men vad vill de då? Tävla fult. Men det kan faktiskt vi också. Följ mig, tjejer. Det var synd. Jag menar, grattis till Wings-flickorna! De hade verkligen... talangerna! Då går vi vidare till fas 2. Jag ber några små fiskar om hjälp. Jag ser dem! Jag kan inte se honom längre. Tusan! Jim, som precis har landat på gatan.
Åh, jösses. En, två, massor med hajar. Bara lugn, Lorelai. Du är säker. På en väldigt säker motorbåt. Ta det lugnt, Lorelai. Vi kommer. Ace, tycker du inte att det här provet är lite för farligt? Jag sa ju att det var ett extremt prov. Men jag sa inte att ni skulle korsa hajbukten! Ace, om det inte är sista avsnittet så tror jag att... Att publiken älskar spänning! Du måste vara optimistisk, i synnerhet nu. Jag vet att han är lite konstig, men Ace går för långt idag. Det är inte hans fel, eller hajarnas. Det är någon som kontrollerar dem. Okej, vi måste skynda oss i land! Vad ska vi göra nu då? Vi fortsätter! Showen måste fortsätta! Även utan bilder! De här snubbarna är inte människor. Nej, det förklarar ju allt. Wings! Transformation! Dreaming is, dreaming is.
borta genom samma portal. Om de också jobbar åt drottningen är vi... I knipa! Jag har avslöjat er, VR. Och det ska alla wow-tittarna få veta. Hallå? Hej, det är Lorelai. Jag har en fantastisk nyhet. Wings-flickorna är VR. Nej, jag är okej och jag är trollkaren från WoW. Men du måste tro mig, Ace. De är VR. Tack, Lorelai. Om du vill ge oss en komplimang behöver du inte överdriva det så där. Sluta skratta! Sluta skratta åt mig! Jag talar sanning! Du är för rolig, Lorelai! Och du får sparken! Herr Ace, stoppa direkt sändningen. Stäng av alltihop. Fick jag sparken? Vad säger du, Lorelai? Jag vet vad jag såg. Och jag ska göra en film om det. Jag får kontrakt och blir en stjärna! Vi överlevde henne. Tänk dig, Tecna. Äntligen slipper jag min kopia. Det ska bli kul att berätta det här för Bloom. Wow. Snygg landning. Det är en fälla. Min! Ja! Nej, han är borta! Precis som sist! Den funkar inte. Den är visst trasig. Vad ska vi göra nu? Ja. Behöver ni hjälp? Jag kan hjälpa er. Ja. Ja.